Jag står här i SVT i Vem vet mest-studion där jag har Rickard Olsson med mig också. Det är min studio. Vi har frågat honom hur det är att just vara, som sagt, programledare. Ja, det känns ju toppen. Vad tycker du själv? Det är otroligt kul. Ja. Speciellt att få flytta på det här ska jag stå. Ursäkta. Rickard Olsson startade sin karriär på en radiostation i Gävle som reporter och programledare. Och vi har frågat honom hur det kommer sig att han hoppade från radio till tv. Jag började på P4 i Gävle på lokalradion där. Och sen så hamnade jag efter 3 år tror jag var på radion i Stockholm. På P1 gjorde jag en sommar, sen började P3 som för hela slanten. Men så gjorde jag ett program som heter Bonus, där barn under 15 får ringa in till en expert i studion. Som får, om det var fiske det handlade om, så fick barn ringa och fråga allt de ville veta om fiske. Och då var det någon på barn- och ungdomsavdelningen på tv som tyckte att ja, men den där Rickard, han kan ju prata med barn. Ungefär som att man kan prata med hästar eller något sådär. Så då fick jag testa för att göra tv. Och då fick jag göra Bullen, ett gammalt program för ungdomar som lärde ungdomarna både det ena och det andra. Hur blir man en sån framgångsrik programledare som du, med tanke på bakgrunden? Ja, hur man blir en sån jag vet inte. Det är svårt att säga. Det har gått bra. Jag har fått vara kvar i mitt jobb. Det här är en bransch som förbrukar många människor också. Många kommer in, men många spottas ut faktiskt. Så på det sättet är det en ganska hård sport, tv och radio och massmedia. Men jag tror att liksom, man får ju ingenting gratis, utan det gäller ju att stå på tårna hela tiden och tänka hur ska jag bli bättre. Det är som vilken sport som helst egentligen. Om du ska vara med där och spela, då får du träna helt enkelt. Och titta på hur andra gör. Det där var bra, det där var snyggt, det hade han kunnat gjort annorlunda. Titta på vad man själv gör. Det där var bra, det där var dåligt. Så där ska jag aldrig göra igen. Det är liksom, det är ingenting man får gratis rätt upp och ner. Utan det är ett jobb. Precis som att vara en elitidrottare skulle jag nästan säga. Vad har du för utbildning då? Med tanke på att folk kanske bara kommer in. Ja, alltså min formella utbildning är gymnasie, samhällsvetenskapliga. Och så har jag gått kulturvetarlinjen. Och då läste jag litteraturvetenskap och kommunikationsvetenskap. Och sen gick jag en radiolinje i Sigtuna där jag lärde mig göra radio. Men den utbildningen som jag har mest nytta av i mitt jobb skulle jag säga, det är nog mina år som efter gymnasiet när jag jobbade som hemsamarit, kaffepaketerare, sjukgymnastbiträde, tidningsbud, alla möjliga olika jobb och träffa, satt i fikarum och prata med alla möjliga sådär. Så det är också otroligt bra skola faktiskt. Om man kommer direkt från gymnasiet, går journalisthögskolan och sen går ut och så ska du skildra en massa jobb som du kanske inte har någon relation till. Jag har aldrig jobbat som hemsamarit. Hur ska du då kunna veta liksom hur de har det? Så det är jättekul och det gör ju att man kan ha lätt att prata med folk. Och det är det som är nyckeln till det här jobbet skulle jag säga också. Ja, men precis som i Vem vet mest. Jag tänkte på det när vi kollade på det här programmet då. Mm. Vi fick vara här och hälsa på. Så känner man verkligen att vilken bra kommunikation du har med de här människorna. Mm. Krävs det att man är en bra människokännare? För att... Nej, men jag mår bra när det är god stämning i studio eller om det är god stämning på redaktionen. Och då har ju, om jag ska må bra, då får jag också hjälpa till och se till så att folk mår bra, så att det är skön stämning. Jag tycker det är jättejobbigt när det blir så här tryckt stämning och när axlarna åker upp och när det blir så här pretentiöst och jobbigt, tycker jag. Det ska vara skönt avslappnat och man ska kunna ta det med en klackspark. Men det får man jobba för att det ska bli så också. Vad har du för framtidsplaner då? Ja, jag vill fortsätta göra tv. Jag skulle gärna vilja göra mycket mer av träffa människor. Så mer intervjuprogram och mer kanske också underhållningsprogram. Humor vore väldigt kul att utforska den grejen faktiskt. Göra mer av det. Och så skulle jag gärna vilja göra någon sån här stor fete lördagsunderhållning. Checka till lite. Ja, eller hur? Vad är det roligaste som har hänt under ditt program Vem vet mest? Under Vem vet mest vet jag inte om det har hänt något så här riktigt. Det är ju väldigt många så här människor som kommer som man kanske inte träffar i vanliga fall, sådana som gillar solförmörkelser och smalspåriga järnvägar och som samlar på frimärken och så här. Det är många sådana som kommer hit. Det är ju skojigt. Men det har inte hänt något så här jättekonstigt. Men när jag gjorde Bingolotto då ringde jag upp till ett par som låg och
ja, de låg och gjorde det helt enkelt faktiskt, i mer eller mindre i direktsändning. Det var knasigt. Det var roligt. Hur hanterar du den situationen då? Ja, det är ju egentligen inte mitt problem. Det är de som har en situation att hantera, tycker jag. Nej, men jag gjorde det, jag bara garvade och tyckte att det var, så frågade jag liksom, för hon svarade så där: "Åh, Gittan. Åh, hej, vad myser det låter, Gittan. Ligger du ner eller?" "Ja, ja." Och så hörde man väldigt nära till på: "Vem är du?" Så: "Ja, ligger ni och gosar?" Så: "Ja." Så då låg de där och höll på och joxa. Och då var det är roligt när det går ut till hela Sverige liksom, i tv-direktsändning. "Ja, ni är med i tv här, direktsändning." "Jaha." Jättekonstigt för dem. Och så vann de en kärleksweekend i Göteborg, så det var ju fantastiskt. Tack så hemskt mycket för att du kunde ställa upp. Det var så lite så. I vilket slott slöt de allierade fred med Tyskland efter första världskriget? Det franska kompanjen. Freden i Versailles. Jaha. Versailles hette slottet.